Ja, jag heter Thomas Wassberg och är elitskidåkare sedan gammalt. Ja. Vad fan fortsätter vi med? Största drömmen inom rallycrossen är att komma upp till VM och någon gång få ta VM-guld. Vi lever alla olika liv och så, och det passar väl inte alla, det är såklart gör inte det. Men jag tror det skulle vara väldigt nyttigt för alla att komma ut i skog och mark, absolut.